Här kan man ju aldrig in. Nej, visst så. Ja, hejsan, det var Emil från Lycko. Vi skulle komma och göra någon intervju nu. Oh, nu knäppte det till. Våning 5, sa du. Nej. Det förhåller du väl? Nej, det gjorde jag inte. Hallå! Hej! Hej! Nu är vi rätt ute. Ja. Hej, Emil. Hej, Kate. Nu är vi här. Kan vi få se din lägenhet lite? Självklart. Visa runt. Självklart. Här inne har vi mitt kära lilla vardagsrum. Ja. Det här man hänger i din lägenhet. Ett halvår sedan, någon gång i vintras, sittade jag den här fantastiska resväskan. Med lite så här gamla reslappar på. Och i den här då så låg den gamla lagboken och den här gamla telefonen. Jag har för övrigt ingen hemtelefon, den står bara där för att jag tycker att den är väldigt snygg. Okay. Och då tog jag upp de här och så jublade jag och så kände jag att jag fick min lilla personliga touch gratis. Sen har jag ju min gamla fåtölj också som jag hittade för ett tag sedan, eller för ett tag sedan, för 2 år sedan. Jag minns inte vart jag läste det, men jag läste att du var kändisfrisör. Ja. Själv hatar jag ju det ordet. Okej, men det stod ändå så i den artikeln. Det är väl för att jag klipper en del artister, bloggare, offentliga personer. Vilka är det som gör att du blir kändisfrisör? Jag klipper Herbert, sången i Maskinen, Eddie Urabi, Linda Skugge, Daniel Paris, Kissy och jag har gjort mycket som helst. Det här är några utav GOD:s nya borstar. Mm. Finns även en annan serie också, men det här är mina favoriter, det är vildsvinsborstar. De glider väldigt, väldigt lätt i håret och du får en fantastisk glans. Så plattar du till exempel håret, använder du den här, sätter den emot håret och sen bara drar med plattången efter. Ja. Så får du en enorm glans. Sen har vi min nya favorit som har kommit nu. Ja. Det är den nya tuperingsborsten. Okay. Så den är, ja, det är min bebis. Alltså, du drar ett drag så är det bara pff, världens volym. Så det här är nya favoriten? Det är absolut nya favoriten. Jag tycker den är to die for. Sen har vi ju såklart tängerna. De där är nya va också? Ja, det här är den nya serien. Classic. Det här är ju gold-serien då. Mm. Det här är den största tången. Så det som är lite nytt med dem är att de är lite rundare i formen. Plattorna är guldiga. Vi har, de är uppdaterade nu också, så att de har ett nytt mikrochip i sig, så de håller bara 185 grader. Okej, men 185 grader, är det som gäller? Det är det ultimata. Då är det tillräckligt varmt för att du ska kunna få en effekt med din styler, med din tång. Många tänger till exempel, de kan pendla ända upp till 250 grader. Går över 210 grader så är det en sån pass skada på håret att det inte går att... Det blir en värmeskada som inte går att reglera igen. Majoriteten av unga tjejer och killar idag som har skador på håret kommer ju från att det är just värmeskador. Man har plattat med fel tekniker, fel tänger, man har slitit onödigt mycket på håret för att man inte haft rätt verktyg. Mm. När vi ändå är här i köket, berätta om kylskåpet. Ska jag berätta om mitt kylskåp? Ja, jag har ju texten här. Ja, jag tränar ju med min PT då och vi håller på med en riktigt hård diet nu inför sommaren. Så Kate Moss says, nothing tastes as good as the perfect body. Och det är ju lite så här. Alltså när jag går hem på kvällen och jag säger, fan jag ska köpa med mig chokladkaka. Det är så här, nej fan. Då får jag fan i mig stå i vassen i sommar. Okay. Och det är fan inte lika kul. Du har bara tänka på Kate Moss. Mm, då kommer jag ångra de där chokladkakorna sen. Ja, just. Så då är det min vägledning. Det här är alltså min favoritplats på jorden. Det kan jag nästan förstå. I Stockholm. Och så står det rakt upp. Det där är ju otroligt.